Ja, här vill jag ju skriva om den här sinus 4x som en cosinus funktion kan man säga istället. Och då blir det faktiskt något man kallar för komplementvinkeln man får använda. Så det blir 4x minus 90 som kommer bli motsvarar den här sinus 4x. Där. Det här står ju väl beskrivet på sidan 44 i läroboken. Och sen får man ju då när det är cosinus blir det plus minus där. Och sen får man dela upp det i två fall. Här gör jag i alla fall. Så att dels har jag 4 plus 4x där. Och i den andra fallet så har jag minus här. Observera parentesen då så att det blir ju teckenbyte här på plus 90 grader. Sen kan man ju säga att man delar ju med minus 2 här. Då skulle man kunna tänka sig att det blev minus där. Men det spelar egentligen ingen roll för den här. N kan ju vara plus eller minus har ingen betydelse. Och då kan man skriva plus där alltid. Sen har jag försökt rita något fult skiss här. Och jag är ju inte någon förstelärare eller särskilt yrkesskicklig. Så då blir det inte bättre än så här. Där vi har den första röda här. Det är ju 45 grader plus. Plus 180 grader här då. Och den andra delen är 15 grader. Sen plus 1 gånger 60 får man lägga till 60 grader så hela vägen. Och då ser man ju att det sammanfaller ju ingenting. Så man kan ju inte sammanfatta svaret. Utan svaret är ju alltså 45 grader här. Plus 1 gånger 180. Och sen den andra vinkeln 15 grader plus 1 gånger 60 där.